Efter 70 minuter och två förlängningsfem minuters perioder där så vinner Eskilstuna Guif dagens match med 33-32 mot IFK Kristianstad. Adam Krantz, du gör två magnifika räddningar där på slutet som gör att laget vinner. Ja, magnifika. Jo, men det var bra. Det var viktigt. Det är då man, det är därför man är målvakt, för att kunna hjälpa laget i de lägena, och det känns ju för jävla kul att kunna göra det då. Och vad säger du om matchen i övrigt? Nej, jag tycker vi gör mycket bra. Alltså den är ganska, vi gör mycket bra där nere också, och vi gör mycket bra idag, men känner väl att i halvlek att vi har mer att ge liksom. Och ju mer matchen lider så är det ju jämnt hela vägen. De är ett fantastiskt lag, men det är vi också. Så drar vi längsta strået i förlängningen här nu på att vi ger allt hela vägen liksom. Hur samlade ni energi där när de fick in kvitteringen med några sekunder kvar? Nej, det är klart att det alltid blir lite dämpad första sekunderna när man liksom, fan, det kunde vi vunnit. Men samtidigt så känner vi ju, oavsett hur matcherna är, så har vi aldrig något att förlora mot Kristianstad. Hur vi än spelar och hur matcherna ser ut, så är det alltid de som har pressen på sig. Och det sa vi till varann i omklädningsrummet också, att nu bara trycker vi på full fart och så ser vi hur långt det bär. På ett sätt så måste det ändå så vara skönt att det har varit två bra matcher nu mot Kristianstad, att man äntligen kan besegra ett som har varit lite av ett spöke i alla fall. Ja, men det är ju klart, alltså, det är ett spöke för alla lag. De är otroligt bra. Otroligt bra lag och liksom klassspelare på alla positioner. Men det, jag tycker att vi visar idag vad ett jävla jobb och en bra laginsats kan göra. Och det är ju handboll liksom. Det är inte så att det, man har alltid chansen om man gör 100 och mer därtill, och idag gör vi ju allt liksom. Först väntar en retur ner i Kristianstad, men det måste ändå så vara rätt skönt att veta att man kommer tillbaka hit till Stiga Sports Arena den 14 april. Matchstart 18.30 inför den här fantastiska publiken, och kan vi hoppas att några fler kan hitta hit också? Ja, jo, men det är klart man hoppas det, och det är klart att det är superkul på alla sätt att få till en hemmamatch till. Dels för att det och jävligt kul att spela hemma. Och jag menar, det är klart, vi måste ju vinna matcher för att inte åka ur. Och nu har vi tagit, nu är det 1-1, nu är det lika igen, och så åker vi ner inför en ny drabbning där, när det nu är, nästa onsdag eller vad nu är. Och så ser vi hur den går, och sen kommer vi hem, och här är vi trygga. Vi vet att vi är starka här, och det är klart att det är jätteskönt att ha vunnit mot dem här också. Nu suger vi på den här karamellen och laddar för nästa match. Tack Adam. Tack.